döden, den är ständigt närvarande. Berätta vart vi är. Vi är i Glömminge backe 2, den gamla Mjölnarbostaden som byggdes 1909. Förmodligen så hör den till kvarnen på andra sidan gatan. Och hur mår du? Jag mår jättebra. Eller förhållandevis bra. Det kan alltid vara bättre. Vad betyder det? Som en komplikation av allt jag varit med om, det är att jag är ju trött om dagarna. Jag är hjärntrött. Och sen så har jag en försvagning på vänster sida, både ben och arm och hand. Som gör att jag går inte gärna upp på någon steg eller något tak, utan jag håller mig på fast mark. Vad är det som har hänt? Det som har hänt med hjälp av en fusklapp här med alla tider, så började allting på min äldsta son Nisses 1-årsdag. Jag var ute och skulle duka, vi skulle ha kalas för Nisse. Och jag står och håller på där och plockar med tallrikar och saker. Och sen blir det bara svart. Och nästa minne jag kommer ihåg, det är från ambulansen. Så jag fick ett stort krampanfall. Ett grand mal heter ju de, när allting krampar i hela kroppen. Hur många år sedan är det här? Detta var augusti 02. Och senare på den hösten 02 så skulle jag lägga golv på övervåningen i det huset vi bodde i då. Och då har jag en kompis som är med mig och hjälper mig att hantlanga. Tur var väl det, annars hade jag varit helt själv. Då får jag ett nytt krampanfall. Och han som är med mig då, han ringer efter ambulansen, så han kommer ju. Under hösten 02 så blir jag utredd för epilepsi. Men det kommer man fram till att det har jag inte. De försöker ju trigga sådana anfall och så. Det går inte. Och sen i december någon gång 02 så får jag ett meddelande om att vi har hittat en hjärntumör uppe i din hjärna som måste tas bort hyfsat omgående. Så det var inte så kul att få det meddelandet. Första gången du var inne, då såg de inte det? Nej. Så i januari 03 så åker jag på min första operation upp till Linköping. Och sen tror jag alla att det är frid och fröjd efter det. Och det verkade ju som att det, jag jobbar ju på som vanligt. Vart jobbade du då? Då jobbade jag på, ja vad fan var jag då? Då var jag på Byggmax inne i Kalmar. Vad hade du för roll där? Jag var försteman kallades det för. Ja, vi var ju 5-6 stycken som var där. Det var en platschef och så var det en försteman och så var det 3-4 till. Så där var jag då 03 i januari. Och sen gick tiden. Det jag gjorde under tiden, det var att var 3:e månad gick jag på en MR-undersökning som magnetresonanskamera. För att kolla att det inte hade hänt något mer. Och de första åren så hände det ingenting. Det var liksom lugnt allting. Fram till juni
12. Då var jag på en MR och sen så då hade det kommit tillbaka. Så jag höll mig borta i nästan 9,5 år höll jag mig borta. Från januari 03 till juni 12. Och det kom ju nästan som en blixt från en klar himmel. Så åkte jag tillbaks till Linköping och det var samma hjärnkirurg som tog emot mig då som jag hade första gången. Och han kände ju igen mig. Han sa, jaha, du höll dig borta härifrån i nästan 10 år. Det trodde inte jag att du skulle göra. För den här typen av tumör är tydligen ganska vanlig, att den liksom kommer tillbaks. Men jag fick i alla fall 10 år till. Sa de då till dig vid första tillfället? Nej, det gjorde de nog inte riktigt. Utan det blev jag informerad om vid andra tillfället. Så det var ju bara en ny operation då, operation nummer 2. Och den var de också nöjda med. Sen fortsatte hem till Kalmar. Då hade jag bytt jobb. Då hade jag en affär i Kalmar, Margaretaplans närlivs. Där hade jag en tjej som hjälpte mig och sköta allting när jag låg hemma i sängen. Var du hemma ibland? Från jobbet? Ja, jag var ju hemma hela tiden. Mm. Men hon skötte allting. Sen var jag väl på benen efter något halvår. Var jag väl tillbaka. Och sen gick det fram till 2014 någon gång. Eller den operation 2 i juni 2012, om vi går tillbaka till den. Och kommer jag ihåg att det var något fotbolls-VM. Och jag är föga intresserad av fotboll egentligen. Men jag såg nog alla matcher på sjukhuset. När man blev hemkörd från Linköping så fick man ligga i Kalmar ett par dagar eller en vecka. På hjärtkliniken där uppe. Det är inte så muntert ställe. Varför just hjärtkliniken? Ja, för att de har bra uppsikt där på en, har koll på det. Där ligger ju alla gamlingar som har fått strokes och sånt där. Där såg jag nog samtliga fotbollsmatcher i fotbolls-VM. Började du gilla fotboll då? Nej, det gör jag egentligen inte, men vad skulle jag göra liksom? Sen gick det fram till någon gång 2014. Då blev det ett nytt återfall med ny operation, den 3:e operationen. Och den gick väl som de 2 tidigare, att de var hyfsat nöjda i alla fall. Men så tänkte de det här sista som de inte får bort, som kommer tillbaks, för det sitter så illa till. Tänkte de, då får vi göra någonting annat åt det. Så då skickade de mig på protonstrålning i Uppsala. Det var den enda kliniken som hade en sån maskin i hela Norden vid det tillfället. Var det en ny teknik? Ja, den var hyfsat ny. Det var ju fler ingenjörer än läkare på den kliniken. Som de strålade med protoner. Vad betyder det? Att de strålar med protoner. Om man strålar med vanlig elektronstrålning så kan man säga så här att om detta är min hjärna och så sitter en tumör här inne. Syns det? Skjuter man med elektroner så går de in och så ska de förstöra tumören och sen går de ut
Så om du jämför med att bli skjuten av en pistol så får du både ett ingångshål och ett utgångshål. Skillnad med protoner, be mig inte förklara det djupare än så här, det är att de kan man ställa energin i så att protonerna går in och tar sönder det de ska ta sönder och sen försvinner de. Man får inget utgångshål av protoner. Vad de tar vägen det vet jag inte. Men det är rymdfysik. Och anledningen till det här är att man ska minska risken för eventuellt kommande demens som det här utgångshålet kan orsaka. Och anledningen till att jag fick det här tillfället, det var att de tyckte jag var hyfsat ung. Hade jag varit 70 eller 80 år, då hade jag aldrig fått åka dit, för då blir man ju dement i alla fall. Hur gammal var du då? Ja, hur gammal när var det? Det var 16, 17, då var jag 35. Eller 45 eller vad blir det? 71 är jag född. Så där pendlade jag mellan Kalmar och Uppsala. Veckopendlade. På den här kliniken som det utfördes på, de hade ett eget hotell. Så då funkade det så att på fredagen, vi som åkte långväga, vi fick en tidig behandlingstid på fredagen. Så vi skulle hinna och komma hem samma dag. Och sen så fick man även sin sena behandlingstid kommande måndag. Så man skulle hinna dit samma dag. Så jag åkte ju oftast tåg, var det ju mellan Kalmar och Uppsala. Några jävla resor var det. För att det skulle bli så billigt som möjligt. Så jag kunde ju komma till Uppsala norrifrån. Hade jag varit nästan uppe i Gävle och vänt. Men så var det i alla fall. Och sen så fick man på måndagen när man kom dit, så fick man sina tider för veckan. Så kunde det vara, ja, på tisdag ska du vara här 14:12. På onsdag ska du vara här 08:25. Och då bodde man ju på hotellet den veckan. Så då tog man på sig sin morgonrock och tog hissen ner. Så hamnade man i den här strålningskliniken. Och så var man tillbaka på sitt rum 10 minuter senare. Hur mår man efter en sån Nej, behandling? det känns inte alls. Själva strålningen, det är ju liksom 20 sekunder, sen är det färdigt. Du hade ju småbarn under den här tiden. Ja, det hade jag. Jag hade många småttingar. 3 småbarn. Och den yngsta, Pelle heter han. Han har aldrig liksom levt med en frisk pappa. Han är född 2012. Och de andra har ju haft några år. I alla fall Pelle, eller Nisse och Lisa. Nej, Frida och Nisse menar jag. De 2 äldsta har 4 barn. Lisa också. Efter protonstrålningen så trodde de ju att det var okej. Så då åkte jag hem och jobbade igen. Och då var jag på Byggmax. Sen blev det lite manfall på Byggmax. Folk började sluta ganska mycket. Så till slut så kände jag att vad fan, nu är jag ensam kvar här från det gamla gänget. Jag fick liksom sköta allting. Och det kände jag att det pallar inte jag. Så min kropp orkade inte med det.
och sköta rubb och stubb. Så då slutade jag också. Jag ringde till en kompis som jobbade som personlig assistent och frågade det här med assistent, är det någonting att ha? Det är världens bästa jobb. Jag kom hit imorgon, så har du ett jobb här om du sköter dig. De hade en vakans i den gruppen. Det var hos en kvinna som bodde på bryggan i Kalmar. Så jag åkte dit och hälsade på henne och fick jobb där. Började en vecka senare och tog semester från Byggmax. Trivdes du med det jobbet? Det var ett kanonjobb. Framförallt så var det jättebra kollegor och chefer. Men min kropp sa liksom ifrån till slut att du ska nog inte gå här och lyfta 5 meter långa reglar och cementsäckar om dagarna. Så då blev det assistent istället. Hur påverkade det här din kropp? Var det trötthet eller var det påverkade muskler? Jag blev ju svag. Jag kommer ihåg en gång när det kom isolering, en inleverans. Då var de isoleringsbalarna stod liksom, de var packade 5 och 5 kompakt som fan. Och så stod det 2 sådana knippen bredvid varann och så var det 2 på höjden och så var det överplastat med plast. Så skar man upp den yttersta plasten försiktigt och så skulle man dra av den över, men den var ju 3 meter hög, den pallen. Och så kom jag ihåg, jag stod och skulle skjuta ifrån med vänster fot för att få kraft. Och jag hade ju ingen kraft kvar i vänsterfoten eller i vänsterbenet. Så det var väl då någonstans jag insåg att nej, men jag kan inte gå här längre. Och så var det då jag bestämde mig för att jag får hitta på något annat. Hur länge var du personlig assistent? Personlig assistent var jag i 5 år hos den här kvinnan och det var ett kanonjobb. Vi trivdes med varandra, jag trivdes med hennes familj. Hon hade man och svärföräldrar och en mamma hade hon på den tiden. Mamman dog senare. Hur kändes det att hjälpa någon annan när du själv behövde hjälp? Ja, det var ju ett vågspel för att egentligen hade jag varit i hennes situation och vetat det jag visste om mig, så vet jag inte om jag hade velat ha mig själv på den platsen. Med tanke på vad som kan hända. Jag var ju ensam där på nätterna. Och det kunde ju hända grejer. Och det hände ju saker framöver också. I december 19 så fick jag ett nytt samtal från efter en MR-undersökning. Och då sades det att ja, nu är det dags igen att åka till Linköping. Jaha. Ja, det är väl bara att göra det. Jag har ju inget val. Så jag åkte dit. Men då sa de att vi kommer inte göra den här operationen på dig som vi har gjort innan. Utan vi vill att du är vaken under denna operationen. Ja, det kan man ju inte säga emot, utan det är ju bara att ta det liksom. Varför? För att det sista lilla skiten som hade spökat i alla år, det satt så illa till så att de vågade inte gå in och rota där liksom i blindo, om man säger så. Och så jag fick åka upp till Linköping
ett par månader innan, det var väl hösten 19 där, och göra nu kommer jag inte ihåg vad det hette, en kartläggning av hjärnan. Det var en MR-undersökning när jag gjorde saker och jag läste och jag höll på med tår och fingrar. Så gjorde de en karta över att där sitter vänster fot i din hjärna. Och där sitter vänster arm. Och där sitter talet och där sitter synen. Så de visste det liksom när de väl var där inne. Kunde de se vilka delar som påverkades? Ja, det kunde de ju på sätt och vis. De gjorde en karta och sen när jag blev ju sövd som vanligt då. Och sen så väckte de mig när de tyckte att det var dags, när de skulle pilla där det var. Så då vaknade jag upp mitt under operationen där. Och det var inget konstigt med det. Inne i hjärnan har man ingen känsel. Utan då kan de göra vad de vill och jag känner inte det. Och så sa de till mig när jag låg där, jag halvlåg på en säng eller en sån operationsbrits. Som till mig, lyft på vänster fot. Och då kunde jag lyfta benet från britsen. Och sen så höll väl de eller klämde på någon nerv där de ville rota. Och så sa de, ja, gör likadant en gång till. Det gick inte. Så visste de ju att där ska vi nog inte pilla mer. Så då lät de bli det. Och sen när man har blivit väckt under en operation så får man inte söva om någon. Så jag var ju tvungen att vara vaken under ihoplappningen av skallen. Och det var ingen höjdare. Vad upplevde du då? Ja, jag upplevde ju nästan panik. Nu står hon och tuggar mat här om det hörs. De hade ju sågat hål i skallbenet. Så jag hade ju en lucka in. Och den la de ju tillbaka. Och sen så skulle de sy ihop hjärnhinnan ovanför skallbenet. Det gjorde så jävla ont. Det kändes som att någon försökte dra ut hjärnan genom örat på en. Så sa jag till dem att ni måste ge mig någonting nu omedelbart. För det här står inte jag ut med. Den här smärtan. Ja, du ska få här. Så fick jag väl någonting insprutat i mig. Morfin eller någonting. Och det funkade ju. Smärtan försvann ju direkt. Men där ligger jag med huvudet fastskruvat med 4 skruvar in i skallbenet. Och börjar spy av det jag fick insprutat i mig. Så jag låg där och de sa till mig, du måste vara stilla, du måste vara stilla. Ja, men det är inte så jävla lätt att vara stilla när man ska kräkas. Så 2 sköterskor mer eller mindre, de låg över mig och för jag skulle vara så stilla som möjligt och kräkset bara sprutade ur munnen på mig. Och sen så hade de väl någon sån här tandläkarsug som någon dammsög upp det jag hade i mun och i hals och sådär. Det var den 4:e operationen. Och sen åkte jag hem efter den. Hur länge stannade du innan du satte dig på tåget hem? Jag tror jag var kvar där 3-4 dagar fick man vara kvar efter varje operation. Så hon såg liksom att man kom igång.
Så åkte jag hem. Detta var i december 19. Sen blev det 2020. Och tyckte de att men vi får nog ta lite cellgifter på dig också. Så du får ordning på den här skiten. Så började jag med det. Och ta cellgifter i tablettform. Och det tog jag under 2,5 år. Tog jag en tablett var 42 dag. Så långa var de. Och det frågade jag. Liksom, hur kan en tablett som jag tar dag 1 hålla i sig 42 dagar i min kropp? Det var det ingen som kunde förklara, men så var det i alla fall. Så gjorde jag från början på 20 till runt sommaren 22. Då hade jag tagit det vid 14 tillfällen. Och då sa de att jaha, nu är det färdigt med cellgifter, nu får du inte ta mer. Nej, vad ska vi göra då? Nej, nu är det som det är liksom. Så då, det jag tog av, nu kommer jag inte ihåg vad det hette, om det hette Lomustin eller någonting. Det fick man ta 1 gram i hela sitt liv. Det var liksom en livsmaxdos som jag hade tagit på de 14 tillfällena. Så efter det så var det liksom färdiglekt med cellgifter. Så kom jag hem och fortsatte gå på mina 3 månaders kontroller. Fram till juli 23. För 2,5 år sedan är det nu då. Knappt. Då sa de att du får åka upp igen. Och då skickade min läkare en remiss. Då hade de kommit på en ny sak som heter LIT. Och det betyder någonting i stil med Laser Internal Termoterapi. Så skulle jag då skicka hon en remiss till en sån operation. Men de ville inte göra det. De tyckte att nej, den ska inte vi hålla på och gräva i, det är alldeles för riskabelt. Så jag fick nej på den operationen. Jaha, det var ju osis för mig, tänkte jag. Men så kom hon på, min granne här i Glömminge som var min läkare, att men du ska åka till Linköping och göra en fet-PET, en MR med radioaktivt fluor i blodet. Då får man mycket bättre bilder om man har det insprutat i sig. Så jag gjorde ju det. Då åkte jag till Linköping för den här fetpetten och fick en spruta med radioaktivt fluor insprutat i blodet. Och så gjorde de den MR-undersökningen. Och sen skickade min läkare en ny ansökan för en LIT-operation. Och då tyckte de att på de nya bilderna så såg de så pass mycket bättre, så då sa de ja. Att jag skulle få komma dit då och göra den liten. Så den gjorde jag i juli 23. Och LIT då, det här laser, det funkar så att, om jag fortsätter med snusdosan här, att då borrar de ett hål i skallbenet här någonstans på 3,5 millimeter. Och så stoppar de in en katet som är 3 millimeter i diameter.
Och sen kan han, kirurgen, köra den vid sidan av som en grävskopa ungefär. Så då kör han den fram till området som ska bort. Och sen ställer han den kateten bredvid där. Och sätter igång den så att den blir varm. Och när den kommer upp i 65 grader då dör vävnaden bredvid. Så det var ju tanken att han skulle parkera den bredvid den dumma tumören och värma ihjäl den. Lyckades det? Det lyckas nästan i alla fall. Inte 100 blev det inte. Men det är så sedan dess i alla fall att jag har ju lite kvar och har jag gjort 5 operationer så är det ju ingenting som säger till mig att det inte kommer bli en 6:e. Så vi får se när den dyker upp. Så det är sista gången? Sista gången var juli 23. Och sen dess, det är 2 år sedan. Tycker jag att jag är okej i alla fall. Jag jobbar ju halvtid sen dess. Men jag har varit sjukskriven på halvtid sen dess också. För man blir ju trött av allt sånt här. Det är som innan allting började. Innan 02. Om jag gick ut och skulle räfsa så kunde jag göra ganska mycket på en timme. Där vi bodde då. Skulle jag göra samma jobb idag så får jag budgetera med att det tar dubbelt eller 3 gånger så lång tid. Jag får liksom köra lite och så får jag gå in och lägga mig en halvtimme och så får jag gå ut igen och gå in igen och gå ut igen. Så du behöver spara på energi? Ja, jag måste hushålla med den på ett helt annat sätt. Så det var min 5:e och sista operation. Och den här operationen med laserkateten, den var så pass ny då 23 så den fanns inte vid de tidigare tillfällena. Det var liksom inget alternativ då. Känner du att du ofta har fått vara som en försöksperson? Alltså för ny teknik eller? Nej, det skulle jag inte säga att jag känner. Utan allt sånt här är ju så väldigt utprovat så att jag upplever inte, jag är ju glad att jag har fått prova det. För att jag tror inte de liksom kallar in mig eller någon annan liksom på försöksoperationer. Det gör de ju inte utan allt är ju testat in i minsta detalj. Hur gör man för att hålla humöret uppe under så här många år? Ja, hur gör man? Jag har väl hållit mig igång genom att sysselsätta mig med sånt som jag tycker om. Och det är ju liksom plocka med hus och hem och jag har mina saker. Jag hade mitt dubbelgarage inne i Kalmar. Men det försvann ju när vi flyttade därifrån. Så nu har jag en container istället som jag håller hus i. Och ett litet hus vid sidan av. Vad gör du där inne? Ja, där gör jag allt. Du är kreativ. Ja. Jag har gjutit en hel del genom åren. I betong och flytspackel och ja, jag har gjort mycket lustiga saker. Jag tänker, du har ju en humoristisk sida. Ja. Hur har det hjälpt dig? Ja, det är jag övertygad om att det har. Sen är det ju såklart, hade jag fått önska så hade jag ju aldrig önskat mig de här
dryga 20 åren. Men nu är det ju som det är. Och det är inte så mycket att göra åt det. Hur var ditt liv innan? Det var nog ganska likt. Förutom mina biverkningar med trötthet och lite balansproblem. Jag har ju trillat ett par gånger riktigt jävla illa. Som har förvärrat det ännu mer. Jag körde omkull i Sälen för en massa år sedan. Jag trodde jag var Ingmar Stenmark i de här snowboardbanorna. Så knäckte jag ju mitt vänstra knä åt fel håll i en sån ramp, skidramp, halvramp. Och sen från mitt garage i Kalmar så föll jag ner från loftet ner i betonggolvet. Vid ett tillfälle när jag skulle gå ut och hämta in lampor. Det var efter jul något år. Jag hade ställt ut de vanliga fönsterlamporna inför julutsmyckningen. Så hade jag av någon dum jävla anledning ställt dem uppe på loftet. Så när jag skulle ta in dem, det var i februari tror jag det var. Och så går jag upp på loftet, hämtar en lampa, en vanlig fönsterlampa. Och upp till loftet så hade jag en stege, en trappstege som gick ända dit upp. Och sista steget upp på loftgolvet, det var ett steg på 1/2 meter ungefär. Men det kunde jag ju ta. Men när jag skulle ner sen och ska ta det 1/2 meter steget ner från golvet till översta stegplattformen. Och tappar jag balansen och faller baklänges. Någonstans mitt i alltihopa så tänker jag att om jag spänner mig som en pinne i hela kroppen så kan jag bli liggande över det här vindstrappehålet genom att ligga på mina axlar på ena sidan och vaderna på andra sidan. Det var ju dödfött att tro att man kan spänna sig så hårt. Det gick ju inte, så jag åkte ju ner i betonggolvet där och landade. Jag vet inte hur jag landade, det blev plockepinn av hela mig. Jag satt liksom med vänster fotsula upp mot häcken. Och dit ska man inte få vänster fotsula i vanliga fall. Men jag kunde det då. Som tur var hade jag flyttat. Innan jag gick upp så tänkte jag så här. Tänk om det händer någonting. Så jag flyttade min telefon från framfickan på mina jeans till sidofickan på en jacka jag hade på mig. Så jag kunde få fram telefonen när jag satt där. Jag kom ingenstans. Så ringde jag in. Min dotter var hemma och min fru också. Jag ringde in till dem och sa det. Ni får komma ut och hjälpa mig här nu. Jag kan inte resa mig. Jag åkte ner i golvet. Så de kom ju ut och hjälpte mig in i sängen. Och där blev jag liggande ett par dagar med en blå vänsterfot. Det känner jag av än idag. Det fallet. Nu bor du här på Öland, ensam i en stuga. Ja. Du har ingen runt dig som kan hjälpa dig om det händer något, eller? Nej, ja, jag har ju en kompis borta i Allgudsrum. Händer någonting på kvällen eller så är han här på 5 minuter. Och det vet han om.
Annars så har nej, jag har ingen här hos mig direkt. Så. Hattarna har blivit en del av mig. Att jag kör med hatt istället för keps på sommaren. Jag har hatt varje dag. Det var ju onödigt att låsa i natt när man har lämnat nyckeln i dörren på utsidan. Det händer ganska ofta. Ja, jag har ett litet gästhus. Som är helt okej, bortsett från att det inte finns något varmvatten eller dusch här ute, men det ska komma in så småningom. Så här hade jag en säng som min dotter la beslag på och lånade när hon blev nybliven mamma, så att de kunde få sova, eller så att hennes kille kunde få sova i fred på nätterna. Hur känns det att ha blivit morfar då? Ja, det känns alldeles utmärkt. Det lyser av humor i din trädgård. Ja. Du gillar skyltar. Ja, tycker de är kul. Hur många skyltar har du då? Ja, det är massor. Den har jag gett bort också och sålt. Okej, nu står vi utanför din container här då. Det är ju ditt pysselrum, eller? Ja, det skulle man kunna kalla det för. Ja, vad betyder det för dig? Ja, men det är ju så jag har någonting att göra om dagarna när jag tycker att det blir tråkigt eller långsamt. Så går jag ut hit eller dit bort till stugan. Ja, här ute tillbringar jag stor del av min lediga tid. Alltid någonting som ska lagas eller sättas upp och skruvas fast. Så då är jag här ute i min ateljé, som man kan kalla det för. Och här finns ju det mesta. Du har något för alla. Ja. Det är bara att komma hit och låna helt enkelt. Mitt nästa projekt är väl att såga till en ekbit som jag har här. Vad ska det bli av den? Av den så ska jag ha 5 hundar som jag har här. Ska jag limma fast på den. Jag har såna här lite omogna bajsande hundvalpar. De ligger i den här lådan. Såna här ballonghundar i olika färger. Ska det bli en skulptur eller vad ska det bli? Ja, det ska nog bli någonting som ska likna en skulptur. Eller ett stilleben kanske man säger på det språket. Ingen ljusstake då? Nej. Inte på den. Du är väldigt kreativ. Vem har du fått det ifrån? Ja, det vet jag fan var det kommer ifrån. Jag har nog halkat några generationer förbi mina föräldrar och ner till mig. Min morfar kanske han var skrotsamlare av rang. Hängde du mycket med honom? Till och från gjorde jag väl det. Men han hade ju ännu mer än det här. Det här är det ju superstädat nu jämfört med hur det var hemma hos honom. Men han hade stenkoll på vart han hade sina saker ändå, va? Ja, och det tycker jag också att jag har. Fast det ser ut som det gör. Men
Om någon frågar mig om någonting som jag vet att jag har, så kan jag hyfsat snabbt plocka fram det här. För jag vet var allting ligger. Så det är ordning för dig? För mig är det ordning, men för dig är det kaos. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi hämta posten om det har kommit någon. Vad har du i handen? En posthämtare. På grund av mina minnesproblem så har jag lyckats slarva bort båda brevlådenycklarna. Fast jag köpte brevlådan helt ny när jag flyttade hit. Så får man gå hit. Okej, så det är den luckan du inte får upp? Ja, den luckan är det här fram alltså. Jag tyckte det var någonting här. Men jag är inte säker. Det var det. En liten reklam. Det kommer inte så mycket post Nej, det nu gör för inte tiden. Den här var ju bra. Det var ju 100 spänn rabatt på bilbesiktning. Här i Glömminge är det fantastiskt att bo. Det är en riktig pärla. Bortsett från den vägen. Men den pratar om att de ska dra den österut någon gång. Får se om det blir så eller inte. Det finns ett gult hus här bredvid dig också. Vad är det för hus? Det är den gamla affären som fanns här för 20-25 år sedan. Synd att inte den finns kvar. Men får jag starta upp